Ja, då har ni kateten på plats. Ni har förvissat er om att den ligger där den ska. Då tycker jag att nästa viktiga detalj är vilken läkemedelsblandning man använder. Och då är det så att ju starkare lokalbedövningsmedel man har, desto högre risk är det för motorblockad, cirkulatorisk påverkan och inverkan på förlossningsförloppet. Så ni ska sträva efter en stand-up epidural, och det vill säga en bedövning utan motorblockad. Och då finns det tre medel att välja på. Man rekommenderar långverkande lokalanestetikum av amidtyp, bupivacain, som ni känner igen som Marcain, ropivacain, som jag tror de flesta kallar det för idag, förut heter det Narop, levobupivacain, som de flesta kallar för Chirocain. Någon av de tre är lämpliga. Och då, för att förklara vilken koncentration jag tycker ni ska hamna på, så ska jag gå igenom ett farmakologiskt begrepp som heter MLAC. Det är Minimal Locum Anesthetic Concentration. Och det är ett farmakologiskt mått, och det motsvarar effektiv koncentration för 50% av patienterna. Om man har en dosresponskurva så representerar den brantaste delen av dosresponskurvan. Jag ska visa hur man kommer fram till det här MLAC-värdet. För det är en standardiserad undersökningsmetod. Då har man tagit förlossningspatienter som är mer än vecka 36, och de begär epidural. De ska inte ha fått någon smärtlindring innan, och de ska ha ett cervixstatus på 10-5 cm. Så har de fått en lumbal epidural. De får ingen provdos eller testdos, utan de får 20 ml av en testlösning givet under 5 minuter. Och sen så har man mätt VAS vid 0, 15 och 30 minuter. Och läkemedelsblandningen beskrivs som effektiv om man har VAS på 1 eller mindre efter 30 minuter. Och vid nästa patient får en ny sån här behandling, och den koncentrationen bestäms av den föregående patientens respons. Och för att ni ska begripa vad jag menar, så ska vi se där. Och då har ni weight volume, och då är ju det alltså det är ju milligram per milliliter genom 10 då, eller ja, jag ska visa det sen. Men i alla fall, här har man då tagit 1,5 milligram per milliliter av bupivacain, och så har man gett det, och då har man fått respons. Nästa patient, respons, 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 man går ner. Är det inte respons, då går man upp. Sen går man ner, sen går man ner, sen går man ner. Och sen så hamnar man här där det oscillerar upp och ner kring en linje. Ni med? Och då kan man översätta det till sådana här dosresponskurvor. Och milligram per milliliter, det är ju weight volume gånger 10, eller vice versa. Så ni vet, 10 milligram per milliliter, det motsvarar en 1% i lösning. Och på så vis har man kommit fram till de här MLAC-värdena för de här olika ämnena som vi använder, läkemedlen. Så där har ni MLAC för Marcain 0,65 milligram per milliliter, ropivacain 0,92, Chirocain 0,77. Och så det betyder att de här koncentrationerna enbart i den här testsituationen, så har 50% av dessa kvinnor fått VAS 1 efter en halvtimme i den här speciella situationen. Så det är en rent farmakologisk, det är ingenting man ska hålla på med i kliniken alls. Men det är så man har kommit fram till läkemedelskoncentrationerna. Ja, the winner is. Då är det så att då rekommenderar man kliniskt en MLAC-koncentration med tillsats av en fettlöslig opioid. Då förbättrar man lösningens kvalitet, och man får en blandning som motsvarar effektiv koncentration för 95% av mammorna. Och sen kan man greja runt med hur mycket man ger i volym. Så att Marcain 0,625 mg per milliliter, Chirocain 0,625 mg per milliliter, Narop eller ropivacain som det heter, 1 mg per milliliter. Och sen tillsats av Sufenta 0,2 till 0,5 mikrogram per milliliter, eller fentanyl 1 till 2 mikrogram per milliliter. Det är rimliga läkemedelsblandningar som jag tycker ni ska använda. Personligen gillar jag Marcain bäst. Men i Gävle använder vi Chirocain av ekonomiska orsaker. Så att, någon av de tre. Om man väljer en sån här läkemedelslösning, då har man minimerat risken för motorblockad och cirkulationspåverkan. Den smärtlindring man uppnår, som man får informera mamman om,
Du kommer få smärtlindring. Du kommer känna värksmärtan, men den känns inte mer än att du står ut med den. Under krystskedet kommer du få en kraftig tryckkänsla som är svår att bedöva bort. Och om de får den informationen, då blir de ofta nöjda med den smärtlindring som en sån här lösning kan ge. Sufentanil eller fentanyl då. Och då är det så att sufenta går över till barnet i lägre utsträckning. Och det ger en mindre neonatal påverkan. Det beror på att sufentan är väldigt fettlöslig och ackumuleras i placenta i högre grad istället för att passera över till barnet. Sufenta är dock lite dyrare, dubbla kostnaden jämfört med fentanyl. Den smärtlindrande effekten är lika. Jag vet, sufenta är nog vanligare i Sverige. Jag vet att det är några ställen i Sverige som använder fentanyl. Så att där, det finns inte väldigt, väldigt stark vetenskap för sufenta jämfört med fentanyl. Men jag kan tycka att dels är det en bra, det är en terapitradition som funkar för oss i Sverige. Och dels så tycker jag det är trevligt att det inte går över i lika hög grad till barnet. När det gäller klåda däremot så är sufenta orsakar mer klåda än fentanyl.